på skolan nu skulle jag vilja säga är förväntansfull. Vi har utökat med några program, vi har fått större lokaler, vi har fått flera nya kollegor. Så att jag tror att vi alla delar känslan av att vi ser fram emot vad de här åren som ligger framför oss kan göra. Jag tycker att jag märker en glädje mellan oss. Jag och många i personalen tycker att det är väldigt roligt att gå till jobbet. Här på Drottning Blanka får alla elever en heltidsmentor. Vi som heltidsmentorer jobbar som en länk mellan elever och lärare. Det är också vi som sköter all kontakt med hemmet. Så att det är oss ni kommer träffa i utvecklingssamtal och så vidare. Vi är även de som hänger runt i korridorerna för att skapa en trygg miljö för våra elever. Och vi träffas minst en gång i veckan på mentorstiden. I mitt klassrum arbetar jag väldigt mycket med glädje. För jag tänker att tycker eleverna att det är roligt att komma till klassrummet så gör de också det. Och det är då vi kan nå våra mål. Ibland möter vi tuffa utmaningar i livet. Och här på Drottning Blanka jobbar vi med någonting som kallas för resiliens. Tanken med resiliensutbildningen är att du som elev ska lära dig att hantera tuffa tankar och känslor. Det bästa med min skola är att jag tycker att den är väldigt familjär. Man träffar väldigt mycket nya människor och ser liksom så här samhället på ett annat sätt. Man träffar mer personer här än vad man gör i grundskolan. Det är ju lite mer personer som du umgås med som går din linje i och med att det är en linje du väljer. Om jag fick beskriva skolan med 3 ord skulle jag säga bra, bra stämning och väldigt bra gemenskap bland elever och lärare. En vanlig skoldag här på Drottning Blanka Gårda så kan du ha vanliga grundämnen som matte, svenska, engelska. Ha bra tider, inte för tidigt och inte för sent när du slutar. Sen om du går med kappställning här på Drottning Blanka Gårda så kan det även vara så att du får ha 2 salongdagar. Då kan det vara en salong här och en salong in i stan. Jag har en väldigt bra relation till mina lärare och min mentor och rektor. Jag tycker att de lyssnar väldigt bra på oss elever och på mig. Det har jag fått en uppfattning om. Och de är väldigt sköna och lättsamma att prata med. Min mentor kan hjälpa mig att nå upp mina mål. Och hon finns även där ifall jag behöver prata om det är något som stör min skolgång. Min relation till rektor är väldigt bra skulle jag säga. Vår rektor är väldigt bestämd. När han väl lovar någonting så gör han det han har lovat. Och jag har väldigt bra relation med min rektor. Mitt bästa tips för gymnasievalet är att man ska ta det lugnt och att det inte är någon stress överhuvudtaget. Att man lyssnar på vad du själv vill och inte vad alla andra vill. Mitt bästa tips till dig är att du borde komma på öppet hus och kolla din känsla, hur du känner efter att du har varit här. Mitt bästa tips för dig som ska börja gymnasiet är slappna av och välj det som känns bäst för dig. Det bästa med rektorsyrket är att få vara med och skapa den skola man själv hade velat gå på när man var ung. Att vi har olika profiler på skolan, det handlar för oss om att skapa engagerande och inspirerande undervisning så att de här 3 åren blir fantastiska och man känner att man utvecklas både som människa och i sina studier. Vi har ett antal profiler på skolan, träning och ledarskap, business and hospitality management, försäljning och marknadsföring, räddningsmedicin, stylist, barberare och frisör. Sedan har vi även vår unika och populära kriminologiprofil. Vi har även ett unikt hotell- och turismprogram med fokus på internationalisering där du får göra praktik utomlands i årskurs 3. Som elev hos oss så får du engagerade och kunniga lärare som skapar inspirerande undervisning varje dag. Du får även en mentor som från första dagen ser till att dina 3 år hos oss blir riktigt bra. För mig så kännetecknas stämningen i skolan av ett stort engagemang och omtanke för varandra där vi verkligen känner att det är viktigt att det går bra för varandra. Och det är någonting som vi lever enligt varje dag och det tror jag också är byggstenen i att lyckas i sin utbildning. Det bästa skulle jag säga med min skola är gemenskapet som vi har bland elever, lärarna och mentorer samt rektorn. Jag tycker att man borde välja Drottning Blanka Gårda för att det är en väldigt fin skola. Har ett fint budskap med många fina människor.